Det är egentligen inte så svårt. Det gäller bara att göra tvärt emot vad man brukar göra. Ja, hej, det kom hem. Ja, vad bra. Jag ringer bara för att säga att jag är jättenöjd med mitt utbud. Nej, jag har inget att klaga på. Det gick faktiskt riktigt bra. Håll käften, snälla! 105. Jag fick 100 kronor för att sluta spela. Vilken vinst.